Man skickar en stor sök- och räddningsstyrka. Det är 80 personer och av dem är 8 hundförare. Den här styrkan ska kunna arbeta i ungefär 2 veckor och ha med sig precis allting. Med hundarna och hundförarna så letar man överlevande i rasmassor. Man har med sig läkare, man har med sig sjuksköterskor, egna logistiker och man har också med sig personer som ska kunna samarbeta med Nepals myndigheter och sjukhus. Vilka är förutsättningarna för att hitta folk, hitta överlevande i Nepal? Egentligen ska man komma iväg så snabbt som möjligt. Nu ser det ut som att den här svenska styrkan kommer iväg först imorgon. Förutsättningarna vet vi ingenting om. De kan vara bra, de kan vara mindre bra. Vi har hört om mycket dåligt väder i Nepal. Så ingen vet faktiskt nu.